heter Ahang. Ena stunden är jag jättevälfungerande och stabil och nästa så är jag liksom helt skräckslagen och förtvivlad. Det är väldigt bra, men inom skärningssal, men där var det efter en psykakuten. Väldigt sjunko. Nej, men det är inte så enkelt. Det är enkelt. Om du tänker att det är enkelt, då blir det enkelt. Om du tänker att det är inte så lätt, Jag liksom ser så här en liten flicka framför mig som bara en dag helt plötsligt så sitter hon på ett flygplan på väg till ett helt annat ställe och hon bara, vad fan händer? Natas, June Lilla. Natas, du klarar det jävla ångest. Kom igen, tjej. Tänk dig musik eller bara jag orkar inte kämpa mera. Hur är det att slå dig till Lexi? Nej, absolut inte.